Ja. Äntligen är det dags för pool. Så nu är grävaren här och schaktar av och jämnar till där poolen ska vara. Så pepp! Teman var poolen ska vara. Så ska det väl på något mer här, antar jag. Jag har lite dålig koll. Med lite mer av kullen. Det är ju ingen som gråter över det, kan man ju säga. Och vi har tagit hand om sedummattorna här borta. Så de ska vi återanvända någon annanstans. Det är så jävla bra. Alltså, nu känns det ju liksom som att man bara kan dyka rätt ut här. Det kan man ju såklart inte, men man får ju verkligen känslan av vad poolen ska vara. Det ska bli så kul att se detta projektet växa fram. Här är vi på Byggmax och ska köpa tejp till frigolitskivorna som poolen ska stå på. Är det en sån eller? Hur många behöver vi då? Ja. Nu håller vi på att tejpa alla skarvar på frigoliten som ska vara under poolen så att inte den delar sig. Och sen ska vi putta upp den här singeln här längs med kanten också så att den låser fast sig. Men tejpen tar slut så nu måste vi dra och hämta tejp och köpa glass. Nu håller vi på att lägga ut den här duken som ska ligga under poolen och jämna ut lite ojämnheter på frigoliten förhoppningsvis. Så vi har spolat av frigoliten med vatten och sen lagt ut duken. Och nu ska vi sopa av den så att vi slätar ut den så gott det går. Innan det är dags för själva poolbygget. Thank you.
Vi insåg precis att vi har fel lister i botten, så nu byter vi dem och de ska sättas fast med såna här små pluppar så att den håller ihop. Men alltså, hur är detta tänkt? Man har två i varje. Det visar bilden. Nu är poolen uppe. Nu är som sagt poolen uppe och nästa steg är att sätta i linan, men nu ska vi äta lunch först. Och jag måste säga att än så länge har det gått smidigare än förväntat. Det är ju liksom alltid lite sådär när man ska sätta ihop grejer som man inte vet och lite osäker på. Men vi hittade en bra beskrivning till slut. Den första delen såg inte ut att vara så väl formulerad, men vi hittade en bättre, så att nu känns det som att vi har koll på läget. Så lite lunch och sen är det dags för linan. Så håller vi tummarna att det går lika smidigt. Islands in the stream, that is what we are. Jävla hårdare. Kan vi gå och äta den? Ja, du och jag med. Fan vad kärleksfullt. Badar du? Premiärdoppet. Det blir nog bra det här. Nu är linen på plats och vi har fyllt med ett par centimeter vatten och försökt bli av med väck. Så nu ska vi fylla lite till. Lite fortare nu än med trädgårdsslangen. Fail. Nu tänkte jag avsluta den här vloggen. Hoppas att ni har tyckt det var kul att se när vi bygger vår ovanmarkspool. Och i
mina videos framöver så kommer ni få se när vi bygger däcket som ska omsluta poolen och byggas i lite olika etage och med staket och lite annat sånt fint. Så glöm inte att prenumerera så ni inte missar när jag uppdaterar nästa gång. Och tusen tack för att ni har tittat. Ha det gott, ses vi om en vecka.